Hallå! Oh. Vi är tillbaka nu! Och idag ska vi, förutom vattna och ta ett trä, så ska vi ju ner i kolagruvan. Åh, nu kommer jag vara klar med mitt hö. Gud, vad trevligt. Och nu ska man prata med en, men jag vet inte om man behöver lämna in dem. Jag hoppas ju att du får sälja dem. Det borde ju stå och lämna dem. Mm. Jag ser, jag har... Fan, 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. En! Ökort. Ja. Oj då. Ja, men det är, nu har jag ju 350 kronor i alla fall. Ja. Så det ska jag göra. Ska köpa hö idag. Ska jag göra. Det tycker jag. Mm. Hö är bra att ha. Man kan mata sitt djur med det. Om det är en sån som äter hö. Precis. Men inte annars blir det inte bra. Nej. Nej. Än med fot i magen. Ja. Tänk vad hemskt att vara glutenintolerant. Ja, fy fasiken. Av alla saker man inte kan tåla. Ja, jag kan inte föreställa mig. Mm. Och det är farligt också ju. Ja, visst. Jag menar, om man är laktosintolerant så är det ju inte lika vanligt. Nej, man blir väl pruttig så att säga. Att det är magen blir olag, men det kan man ju... Det kan man ju leva med en dag. Ja, och det finns ju ganska lätta tabletter att ta. Eller det beror på vilken sort man har, men... Som jag förstår det. Mm. För folk är så här, jag tar två tabletter så kan jag äta ost. Ja. Så är man då så. Ja, då är det ju ingen fara. Då är det bara att käka på, så att säga. Ja, då ska vi se. Först köpa fröer. Och riv. Brothers and sisters. Fruit. Ritual. Ja. Ja, jag ska lämna ett brev till Tonya. Ja, så. Jag ska göra en ritual, tydligen. Nej, har jag tagit det med rosorna? Fan, vad dryg jag. Att man ska få blommor i posten. Jag hatar ju den. Ja. Ja. Jaha. Jag ska leverera ett brev till Tonya. Slävigt. Jag ska gå till Kitty katten först. Care. Jag gick fel håll, men det var väl okej. Ja. Hon kanske inte ens är hemma. Jo. The farming. Nice. Du ska få fisk nu, lilla grej. Lille grej. Jag tror inte att hon är en tjej när hon är en katt. Nej. Eller? Nej, djur. Möjligen. Men jag vet inte om tjej är... Nej. Jag tror inte man kallar katter för tjej. Nej. Hallå, Lucy. Är du en liten bebbe? Ja, det är det. Vilken mysig liten katt det kom. Slängde sig på mig. Ja, mysigt. Vi ser, ska sälja mitt vete. Nu ska vi välja farming. Tack så mycket. Så jag får med XP. XP. Ann. Och var är Ann? Var är Ann? Hon är i butiken. Vi ser vad hon hette. Tonya. Och var är Tonya någonstans då? Jag vet inte ens hur tanta ser ut. Alltså hon är blond. Folk har inte vaknat för dagen riktigt.
Oj. Nu drog han. Ah, ja, skitsamma. Jag lär väl stöta på henne vid tillfälle. Ja. Jag tror inte att det var något viktigt. Oh, en hel skill point får man när man har pratat med Ann. Och då tar jag farming. Vad var det här för gullig liten? Melissa, du var väldigt söt. Melissa? Liten umbrella. Fast det inte regnar. Knasen i huvudet får vi tro. Ja, det tror vi. Dalla hästa hemma. Åh! Oh. Vem har det? Nej. Ja. Jag har ingen häst. Men jag har lite frön. Ja, just det. Kanske ska använda den också. Fetch medicine från Katrins farming. Så gud vad det är lätt att bli uppslukad av sidequests. Ja, det känns som att vi bara har glömt bort att vi ska prata också. Jag vet inte, någon som tittar på eländet. Ja, det kanske inte är någon som kollar. Jag gör ingenting då. Nej, herregud, jag är inte det. Säg gärna till om ni kollar. 10:e avsnittet, alla har dragit. Ja, men jag har tappat en prenumerant förresten. Ja, jag såg det. Ja. Jag förstår. Ja. Efter vi avslutade, när vi inte lyckades med förra, så tappade vi igen. Eller förra blir det nu. För vi misslyckades ju med förra också, när det är välkommen. Ja. Ja, men alltså det är lika bra då att de försvinner, för att det kommer ju hända. Ja, men det är så det är. Vi är inte bra. Farming står. Hur hittar man den jäken då? Där. Ja, just det. Butiken som är bredvid säljer ju fröer som är för säsongen. De man köper i General Store är fröer som är alltid. Ja, så då hade man kunnat undvika. Nej, Ghost Pepper-fröna fick vi ju. Ja. Men man hade kunnat köpa så här något som är för våren bara. Ja. Farming store. Jag är utanför farming storen. Jaha! Fetch medicine för Katrins farming store. Ja, det är hennes affär där vid henne. Är det en annan farming store? Ja, hon har en liten djurbutik. Jaha, är det hon med alla djuren? Mm. Ja, då går vi dit. Hon som jag ska lämna brevet till, hon är brevbäraren. Jaha. Ja, det är ju logiskt i och för sig. Jag har lämnat fel. Mm. Hallå där, jag har faktiskt lämnat fel brev här. Det kan vi inte tolerera. Nej. Men bara... upp dit. Nu går jag till stranden. Stranden. Här ska jag till stranden sen. Peter heter Southern Docks. Den norraste stranden. Skulle jag utforska den här? Oj! Vad fräckt sagt det. Slog vägen. Ja, det kommer ett skepp här nu, just det. Det skiter väl jag i? Ja. Massa nya människor. Får inte gå in. Måste ju vänta tills de kommer ut då. Åh, vad irriterande. Oj, otrevlig. Han bara, ur vägen. Ur väg. Ja. Varför är jag här då? Och
orkar inte mer det här. Jag går ner till stranden istället. Ja. Är lika bra. Jag ska ju träffa dig vid Southern Docks. Han kommer vara där. Vid... Oj, jävlar. Stor jävla fisk. Trevligt. Oh, så glömde jag att man måste hitta fisken. Mycket att tänka på. Nej! Nej. Jag tappar fisken. Ja, det ska bli spännande att se hur det är att fiska. Ja. Jag gissar att det är nu jag får... Men satan! Vad svårt det skulle vara. En liten fiskjävel. Nu är du din lille jävel. Nej! Jag har råkat ta upp spöt för tidigt. Det var inte fiskens fel. Nu. Nu så. Och så är det, oh, så är det skräp. Åh, oh, jag visste det. Det var inte ens en fisk. Jävla onödigt. Yay. Fishing rod. Yay. Oj. Oj, oj, oj. Här fångar vi fisk till höger och vänster. Oj, jävlar. Det var, åh gud, vilken äcklig bläckfisk. Åh, stackaren. Ja. Åh, så krok i huvudet. Mm. Det är inte snällt. Nej, verkligen inte. Fy fan. Nej, det var inte snyggt. Där har vi en fisk. En gammal sko. Oh, ska jag göra med den hade du tänkt. Så. Ja, du äter till middag kanske? Ja. Okej, och när trycker man? Den kommer låta så här ding ding och sen när den biter så ska du trycka. Okej. Det är tre gånger den gör som mest. Ah! Och sen behöver du inte ha bråttom. Ja, jag fokar den. Den åker fram och tillbaka så där liksom. Ja. En klonfisk fick jag. Ja. Vad bra. Jag tror inte vi hinner till gruvorna idag. Oj, just det. Det hade jag glömt. Nej, det hinner vi nog inte. Det är bättre att spendera den här dagen med att fiska. Ja, det blev så. Jävlar! Åh! 79 krabbor efter mig. Aj, aj. Uff, det var nära ögat. Jag skulle bara gå till stranden hemma vid. Man kan gå där nere till stranden. Mm. Ja, det är ju smidigt. Oj, skattkista! Oj, oj, oj! Jäklar! Jag fick både en järnbar och en kopparbar. Mm. Trevligt. Tackar vi för. Ja. Ska vi ta en sten? Skit också. Ja, det tycker jag. Jag kommer hem. Jag kommer hem igen till jul. Jul. Här, precis. Oj. A voice in the wind. Jaha. In the wind. In the wind. Ja, vill du ha din sten på taggen här, förstår jag? Ja. Ja. Ta med vänster hand. Jo, gissa vilket som är årets sten 2024. Är det en riktig sten eller är det en mineral, alltså en fin sten? Det vet jag inte ens. Nej. Det kan jag nog inte se förresten. Är den fin? Jo, det kan jag visst se. Det kan jag visst se.
Det är en vanlig sten. Jag vet inte om jag tycker den är så fin. Nej. Är det typ det är det granit? Nej, jag tror att det blir svårt för dig att ta den faktiskt. Oj! Det är en plats som den är döpt efter. Jag vet inte... Ja, förlåt. Du slår. Men den gick upp till full hälsa. Jag är en stenjäveln. Sorry. Jag kan inte göra två saker samtidigt. Det är Kinnekulle kalksten. Okej. Konstnären Anna-Maria Andersson har använt den på sin utställning som är med på Liljevalchs vårsalong. Jaha. Åh, influensen Kenza visar upp sitt sommarhuskök i månadens tidning av Sten. Det är alltså en branschtidning. Oj. Som handlar om sten. Satan. Ah! Då är man desperat om man är med i tidningen Sten. Eller hur? Va? Jag har inte sett henne på hur länge som helst förresten. Vad sa du? Alltså jag har inte sett något om henne på Kenza. Hur länge som helst. Ja. Nej, jag hängde. Jag hängde ju inte med så mycket innan heller, men då och då hörde man ju ändå något. Ja, hon hade ju den största bloggen typ ett tag. Var det inte hon som gifte sig? Jag för mig att hon gifte sig på ett av de här ställena som jag och Erik var tittade på. Där bara grundavgiften för att få boka stället var 150 000. Oj. Och vi jävlar. Bara, okej. Och på det var det då kostnad för mat och allting. Galet. Vi bara, vi återkommer. För en dag. Ja, för en dag. Alltså, då får alltså, man ha bra mycket pengar. Kan åka fan runt hela jorden om man vill för 150 000. Ja, då får det ju vara så att man har pengar att göra båda. Inte fan alltså. Ska vi ta stocken också? Ja, men det kan vi göra. Ursäkta? Vad fort du gick! Är det för att vi uppdaterar den? Nej! Nej. Oh, har vi... Nej! Varför gick det så fort? Med den? Är det du som håller på med något? För när jag slår så blir det så. Du har blivit jättestark, yxan. Nej, för när jag slår så händer ingenting. Och sen när du kommer. Säger du att vi måste ha två? Ja. Vad bra. Vad gött. Wow! Hade du någon stock, eller? Ja. Här? Ja, det har jag. Den är väldigt i vägen när jag ska... Det här var väl det sjukaste. Men det gäller inte stenarna då? Nej. Det är för att man inte uppgraderat den än. Gud vad sjukt. Ja. Nu måste jag kolla här vad det kan vara. Nej. Jag har sharp axe 3 av 3. Ja, det hör jag med. Jag kan reda upp båda har det, men tycker inte det borde räcka. Med tanke på hur långt upp man kan gå. Sjukt. Varför ska man lägga i axe-grejen om det är så här lätt redan? Liksom? Nej, det måste vara någon bugg. Ja. Hej Lucifer. Är du tillbaka? Ja. Nej, jag har gått och lagt mig för dagen. Jag ska också gå och lägga mig. Natti natti. Natti natti. Hörs nästa vecka. Mm.